Mina kära bröder och systrar, det finns två liknande saker som Jesus vill lära oss idag. Från evangelietexten ser vi hans lära om kravet som gäller hans lärjungar. Att bli en lärjunge till Jesus, det kräver att man älskar honom mycket mer än man älskar sin mamma. För att förstå vad Jesus kräver måste man förstå först kärleken mellan ett barn och sin mamma. Alla barn, naturligtvis, älskar sina mammor. Vi ser bebisar som är flickor, de är så älskar pappa så mycket. När pappa kommer hem från jobbet, de springer till pappa. Kärleken inom familjen är den första kärleken. Mammas kärlek till sitt barn är så mycket att om det finns krig, många mammor är villiga att täcka sina barn med sina egna kropp. Så att om kullen kommer eller roboten kommer, det skulle döda mamman istället för barnet. Så mycket är kärleken som en mamma har för sitt barn. Men att säga att kärleken till Jesus ska vara mer än denna kärlek, det är ett krav som vi ofta glömmer eller inte förstår. Att älska Jesus mer än allt annat. När vi talar om detta, vi kommer ihåg på en gång automatiskt om samtalet mellan Jesus och Petrus i Johannes evangeliet kapitel 21. Där Jesus ställde frågan till Petrus: älskar du mig mer än de andra gör? Älskar du mig mer än din mamma och din pappa och dina syskon? Och Petrus svarade: Herre, du vet att jag har dig kär. Ordet som Petrus använde var inte ordet som Jesus använde när han ställde frågan. Frågan var: har du fileo för mig? Har du agape för mig? Förlåt. Och Petrus svarade: jag har fileo till dig. Alltså, jag älskar dig som jag älskar mina bröder. Andra gången frågade Jesus: älskar du mig mer än du älskar din familj? Och Petrus svarade: jag älskar dig som jag älskar min familj. Tredje gången Jesus frågade honom och kom ner till hans nivå: älskar du mig som du älskar? Ja, Herre, du vet allting. Du vet att jag älskar dig. Petri kärlek till Jesus var inte från början på det högsta krävde nivån. Det var på människors nivå. Jag älskar dig som jag älskar min familj. Och det är exakt vad folk inte förstår. Och när folk talar om kallelse. När Jesus kallar dig, han menar att nu du ska älska honom mer än din egen mamma och pappa och syskon. Och att du ska ta ditt kors och följa honom. Det är bara kärleken. Om man säger: jag vill bli präst, men saknar kärleken som Jesus talar om, det blir omöjligt. Och om man blir präst, men nu hittar han eller märker han att kärleken fattas, så är han lever bara, han är ledsen alltid när man ser honom.
Han klagar hela tiden. Det är svårt för mig. Ni vet att det är svårt. Jag kan inte fortsätta. Biskopen säger till honom, vill du gärna åka till och bli kyrkoherde? Nej, aldrig i livet. Jag kan inte. Om biskopen säger ett annat ord så kommer han ihåg. Läkaren säger faktiskt att jag får inte anstränga mig. Kärleken saknas. Det är anledningen. Och sen, den andra saken som också är lika viktigt. Det handlar om hur folket i kyrkan skulle ta eller älska dem som i Jesu namn är tjänare i kyrkan. Vi ser det redan som vi har läst i den första läsningen. Den helige mannen, profeten Elisha, ofta passerade en familj, en Shunammite-familj. Och kvinnan i familjen sa till sin man, den här mannen, du vet, han är en helig man, han är en profet. Kan vi ordna ett rum i uppvåningen så att när han passerar, han kan vila lite här. Mannen sa okej. De ordnade ett rum för Elisha. Och Elisha med sin tjänare, när de passerade så fick de en plats att vila och äta. En gång frågade Elia hans tjänare, vad tror du att vi kan göra för den här familjen? Och unge mannen sa till honom, de har inte en son. Elisha sa, gå och hämta kvinnan. När hon kom stod hon vid dörren. Och Elisha sa till henne, nästa år när jag passerar, du ska ha en son. Du ska krama en son. Kvinnan skrattade. För hon trodde det är omöjligt. Min man är gammal. Berättelsen som vi har läst om i den första läsningen påminner oss starkt om vad vi också kan läsa i första Moseboken kapitel 18. Där Abraham tog emot av egen initiativ 3 män, Jave och 2 änglar, som var på väg till Sodom och Gomorra för att förstöra Sodom och Gomorra. Men Abraham insisterade, kom och vila lite. Jag kan hämta vatten och ni tvättar era fötter och jag kan ordna mat åt er så att ni kan äta. De tackade ja. Abraham ordnade mat. Och Jave sa till Abraham, nästa år när jag passerar, du ska ha en son. Han sa till Abraham, din fru ska ha en son. Sara som hörde det från bakom dörren började skratta. Har de sett mig? Vet de att en kvinna som är över 75 kan inte bära ett barn ännu mer? Och därför Isak kom. Isak blev uppfyllelsen av Guds löfte till Abraham att dina efterkommande ska vara så många som stjärnor i himmelen och som sandskorn vid stranden. För Gud är trovärdig. Och idag, vi kan läsa vad var det som apostlarna gjorde, vad gjorde folk i kyrkan i den tiden. Och vi tänker på vad hände när Paulus satt i fängelse. Folket vi läser från Filipperbrevet, att de skickade gåvor till Paulus.
Och om vi läser hans brev till Filipperna kapitel 4, särskilt om vi läser från vers 10 till vers 14, vi ser vad han skrev. Jag är tacksam till er, inte därför att jag faktiskt kräver någonting, men utan att ni är så generösa. Min tacksägelse är inte för vad ni har gjort för mig, utan för det som ni ska få, som Herren ska ge er, som står på er konto i himmelen. Och idag i kyrkan, vår älskade biskop kardinal Anders, ibland när man firar oljevigningsmässa, då man talar om prästämbetet, biskopen brukar säga till folket: älska era präster, hjälp era präster, visa dem kärlek, inte bara kritik. Jag har träffat många unga präster i Sverige som inte mår bra psykiskt. Därför att det enda de har av folket är bara hårda kritik. Ibland onödiga kritik. Folk säger: du kan inte bra svenska. Du kan inte, ursäkta, jag var inte född i Sverige, jag lär mig. Jag är inte perfekt. Min kunskap om svenska är inte perfekt. Nej. Och folket känner sig någonting som heter på engelska pastoral fulfillment. Det saknas hos många präster i Sverige. De gör bara, och de är inte glada därför att folk säger inte ofta tack. Och även små gåvor, lite kuvert, det och det, lite mat, lite, fader vi köper grejer, vad vill du ha? Vi hjälper dig. Vill du ha hjälp med bildskärmen? Vi kan hjälpa dig. Om det saknas så blir prästen ledsen. Det är så att protestanterna behandlar deras präster och pastor som arbetare som är anställda i kyrkan. Så är det inte katolska prästen. Det var någon som sa till mig: vi anställde dig och vi betalar din lön. Jag sa: nej, du kan inte betala min lön. Hur mycket kostar en mässa? Hur mycket kan du betala för att delta i en enda mässa? Han sa: men vi betalar din lön. Jag sa: tyst. Du kan inte betala min lön. Jag gör vad jag gör, inte för pengarnas skull, men det är min kallelse, mitt liv. Prästen i katolska kyrkan är inte samma sak som pastorn i svenska kyrkan eller pingstkyrkan. I katolska kyrkan, prästen, skulle jag säga, när han talar till eller ber till Gud för folket, det gör han in nomine populi, i folkets namn. När han talar till folk från Gud, det gör han in nomine Dei, in nomine Jesu Kristi. Men när han firar sakramenten, det är inte bara att han gör det in nomine Jesu Kristi, utan att det är Kristus själv som fungerar genom den här mannen. När han har byggt, det är inte Damian som har byggt, det är Kristus själv. Men han använder prästens mun och öron. Han gör det in persona Christi capitis. Och när han firar mässa, det gör han in persona Christi. När han döper barn eller vuxen, det gör han in persona Christi capitis. Därför skulle alla katoliker visa kärlek och stöd till prästen. Inte bara onödiga hårda kritik. När jag talar, jag menar inte mig. Jag menar speciellt unga präster. De blir så ledsna. I min församling brukar jag säga, är folket underbara katoliker. Det är fantastiskt. Jag säger det mycket ofta att det är kanske den bästa församlingen som finns i Sverige. Inte på grund av pengar eller någonting.
Men på grund av kärleken som existerar i församlingen. Men man kan alltid göra bättre. Man kan fråga biskopen vad han menar med älska era präster. Idag har ni fått hemläxa. När du kommer hem ska du sätta dig och fråga hur mycket älskar jag Jesus Kristus? Och hur mycket älskar jag prästen som representerar Jesus Kristus mitt ibland oss?